Det såg ut som att du njöt där uppe. Ja! Men nu är frågan om Sanna Hultén njöt. Det här var ingen easy action. Det här var full on. Och det här menar du, det här är ingen lek för dig. Du älskar det här. Jag tror varenda millimeter. Men jag skulle vilja citera dig när du säger ingen kommer ihåg en fegis. Varför inte en falsetton på slutet, allra sista? Att du bara lägger dig där och utmanar dig själv på jobbet. Jag kommer inte upp. Oh. Han kom inte upp på morgonen. Jag kände hela kroppen. Nej, Tommy. Gör det inte. Vem vet? Yes. Jag håller inte med. Va? Den här låten behöver inget falsettskrik. Och jag måste säga, från den sekunden låten startar, din blick, helt jävla fantastiskt. Oh. Ursäkta språket. Det kändes som att vi var på en arena 1988. Tommy, kung ikväll. Oj, oj, oj. Fantastiska ord. Jan, vill du tillägga någonting till det här? Superkort. För mig, du är den som är mest trovärdig genren ikväll hittills. Oh, ja, det... Tack snälla ni. Tack. Det här, Tommy, alltså när man såg dig ikväll. Ja. Där, vad ska man säga? Fortsättning på det följer i pausen. Men berätta, det kändes ju som att du njöt något enormt på scenen. Har jag ja, det? Men absolut. Alltså, det här är ju, man längtar ju lite grann när man är ute och sjunger, öppnar din dörr och sånt här. Precis. Det är klart man gör du det. Du och jag ska ut och rocka i sommar.